Därför har Melinda Jacobs och E-Type inte synts ihop på länge, sanningen bakom uppehållet. Kärleksparet Melinda Jacobs och Martin E-Type Eriksson syns ofta ihop på bilder på sociala medier och deras bilder visar hur deras vardag och familjeliv i Vadstena ser ut. Men de senaste veckorna har bilderna uteblivit och följarna har undrat, var har paret tagit vägen? Nu kommer förklaringen till Melindas och E-Types uppehåll. I april 2022 bekräftade författaren och familjehemsmamman Melinda Jacobs, 39, och artisten och krögaren Martin E-Type Eriksson, 58, att de var ett par. Till allas stora förvåning hade de två, utåt sett, väldigt olika individerna hittat varandra. Men kärleken är underbar. Och deras liv ihop har varit som en sandröm hittills. I januari i år blev Melinda och E-Type föräldrar till en liten dotter, Isadora. Det har alltid varit Martin Erikssons största dröm i livet att få bli pappa, och nu äntligen slog drömmen in. Dessutom har den populära Eurodisco-metalsångaren sålt sitt hus i Stockholm för att flytta in med Melinda Jacobs och hennes barn i ett nyinköpt hus i Vadstena, en bit utanför Linköping i Östergötland. Har varit spårlöst försvunna i flera veckor. Den som är intresserad av att veta vad som händer i familjens vardagsliv behöver sällan leta särskilt länge för att få uppdateringar. Melinda Jacobs är nämligen duktig på att publicera bilder på Instagram. Näst intill varenda dag, åtminstone flera gånger i veckan, lägger hon ut bilder på barnen, på jobbet, på huset, från resor och semestrar och på sin fästman. Men de senaste två veckorna har det varit radioskugga från flera barns mamman. Varken hon eller E-Type har synts till, och följarna undrar helt enkelt var de håller hus. Under onsdagen kom så svaret på gåtan. I ett nytt inlägg på Instagram skriver Melinda Jacobs att hon och E-Type har haft sitt sista planeringsmöte med Vadstena Klosterhotell och Spa inför deras bröllop som ska äga rum till helgen. Sista planeringsmötet med Klosterhotellet. Om tre dagar är det bröllop. Jo då, lite pirrigt är det allt, skriver hon till bilden som föreställer henne själv, Martin och dottern Isadora. Paret har alltså haft på tok för mycket att göra den sista tiden för att de ska hinna visa upp för sina följare vad som händer och sker just nu. Över 200 gäster är inbjudna. I sin egen podcast Familjärt som hon har tillsammans med John Valencia och Johan Larsson har Melinda redan berättat att det kommer att bli ett storslaget bröllop hemma i Vadstena. Det blir stort, det blir väldigt stort, har hon sagt. Cirka 200 väntas närvara på bröllopsfesten. Det lär alltså bli fullt ös. Följarna har i kommentarsfältet lyckönskat brudparet inför den stora dagen.